Hej och välkomna till Find the TNT Custom Map i Minecraft. I Minecraft? I Minecraft. Vart annars? I Roblox? Åh, fan, tänk om de kunde göra såna här custom-kartor till GTA som man kunde ladda ner och bara kasta in och sen kör man så här små grejer. Det hade ju varit skitfränt. Ja, det finns ju ändå en sån här, inte EU-la, men det heter någon sån där URL eller någonting, så här programmeringskodschosan. Aha, okej. Okay. Ja, jag tror det. Ja, jag vet inte fan. Men ja, det vore coolt faktiskt. Ja. Så man kunde göra lite egna minispel. Ja, precis. Vi ska hitta rätt knapp här. Det gjorde jag där, ja. Det gjorde du där. Ja, där, ja. Try to find the TNT. Och här har vi spawn point också. Ja, knappar där i. Det var knappar. Aha, spawn point. Prest. Har jag satt spawn point nu eller? Det står ingenting. Nej, det ska du göra i sig för att vi är OP, men... Sätt! Är det inte sett spawn? Sätt. Jag sätter word spawn, jag vet inte hur man sätter en spawnpunkt. Så får vi sätta det på varje bara för att vara på säkra sidan. Jo, precis. Det här ser ut som en vanlig village som någon bara har liksom kapat sönder. Om jag går ner, jag ser den... Det är en ull nere i brunnen. Läste du någonting? Stod det någonting? Om någonting om man... Om man måste sätta dem på rätt... För vi är ju survival mode ju. Vi kan ju sätta var som helst. Ja, jag, vill inte jag tar bort ullen här. Eller så sätter du knappen på ullen bara. Ja, just det. Ja, det var en gång in dit. Jaha. Så jag tar bort den andra ullen också. Ja. Så. Nej, det är två ullar där inne. Jag slår på den andra. Ja. För att vi kommer inte upp härifrån nu. Nej, just det. Åh, luft. Det här var ju ingenting. Varför gjorde de så här nu då? Nu måste... Går vi snabbare och ta sig upp här? Eller? Ja, det gör du ju. Det har du helt rätt i. Alltså, det är ju... Undrar om man ser. Här är TNT! Vad ser jag? Faster! Här! Ska vi knappa den här då, eller? Så tror jag bara. Jag gissar på det. Nej. Ja, vi hittar ju TNT. Det är en gång här. Ja, vänta nu. Var det fler TNT? Nej. Gång och sen knappa inne. Bara den här Det var en knapp inne i gången. Ja, så var det. Under... Vänta, vart är det? Ja, men där vid bedrocken. Gå in i gången och så var det en knapp längst in. Är det där du? Jag är inne i annan biob. Där, hur kom du... Ska jag gå ner i hålet där det sprängdes alltså? Ja, hålet sprängdes och så går du in i gången och trycker på knappen. Ha! I see. Where should it be? Inte kuld. Var ska den vara? Vart ska den vara? Gärna mitt framför Nathan. Är den... Nej... Vänta nu, är det bara träd här? Det är bara träd. Där är det så någonting. Så titta under alla knövliga grejer. Nej, just. Och det borde synas rätt tydligt för det är ju... Det är ju rött liksom. Ja... Så därför är den säkert i träd. Ja. Fast det är ju survival mode. Vi kan ju bara ha sönder saker. Ja, vi bara har sönder den här skiten egentligen. Och vi har varit insatta i survival mode av en pressure plate. Så att gissningsvis så ska vi ju vara i survival mode. Precis, jag tror inte att de har tänkt så långt faktiskt att det är något annat. Jag tror. Ja, du har redan tryckt där. Hopp. det var den obvious stället där. Ja, jag satte knappen där faktiskt själv. Ja, precis. Det måste... Ska vi... För får man en stack knappar, då sätter man ju typ överallt. Ja, ja. Men jag ser inget i träden. Här ser jag! Här, jag hittar den! Här är vi loggen. Vi är loggen här. Nämen! Ska vi se vad som finns under här då? Ja. Kul att spränga! Det är en gång här! Tryck på den! Ja, men då vet... Okej, men då fattar vi hur det... It's hard! Or is it easy? Let's find out! Med stort F. Just det. Så. Varför stort F? Ah, okej. Okay. Oh shit. Det här blir svår. Ja, jag tar... Ja, för dig, ja. Som
inte... Ja, när jag inte ens såg den när det var vitt. Vi ser hur det blir med grönt här då. Ja, nu ser jag över till en annan biom här. Ah! Vad är det här för lite? Jag hittar command blocks! Det är ju i trädet. Ja, men jag hittade det. Det var mitt på marken. Men vad fan? Jag tittar rätt på den. Oj. Lalalie. Jag satte ju spånen där så att... Mm. Jag glömde det på den andra. Nu kan det höras lite barn här för att de håller på och går och lägger sig så att de står utanför dörren och bråkar just nu. Gör om det varje kväll? Ja. Ja, ah, kul. In the nether, frågetecken. Ja, ah, ska vi in i nether då? Ja, det ska vi nog. Nej, det kan vi inte! Nej, det kunde vi inte. Det här. Det var en stor... Stor... Yes! Kartabana grej. Kartabana. Ja, vad ska man kalla det här för? Ja, det är väl en bana, level... En level, kan vi säga. Ja... Det var bra. Alltså det är ju rött mot rött. Här då. Nej, det var inget. Ja, det lär ju inte vara i lavan i alla fall. Eller? Eller? Got it! Nej! Eller, ja menar jag. Hör du? Har du sprängt? Ja. Pow! Där hörde dig. Ska vi se om jag hittar dig? Jo. Hej, hej! Hej! Men här, ja, jaha. Den där uppe. Vi... Och värsta feta trappan. Hardcore, parkour. Spawn point, press the button. Okej. Okay. Mushrooms. Mushrooms. Nej, den lär alltid okay, vara i marken nästan. Eftersom du sa gånger han har gjort iväg hela tiden. Ja, det är sant. Precis. Det är helt tydligt. Det är dagens sanning. Mm. Och jag hör ju... Hittar du den? Nej, jag skulle bara vara färdig. Ja, för... Jag hör ju en buttis, det måste ju vara en gång här. Ja, den hörde faktiskt jag med, visserligen. Jag hittar buttisen! Hittar du den? Men det var ingen... Var han ju en svamp, eller? Ja, exakt, här inne var. Jaha. Det var lite mysigt. Han fick ingen kramp. Vart kan man ha gömt den? Det känns ju som att den bara sitter på. Men flott ja. Bara sitter på marken. Det borde inte finnas så mycket gömställen här tycker jag. Här är järnpelare. Som... Ja, jag förstod inte den riktigt där. Nej. Men alltså öppna upp alla svampar och se ifall det finns. Oh, här är command blocks. Okej. Okay. Och järnblock här också. Ja. Är det nere i hörnet där eller? Ja, i... Här är jag. Hej, vi är till höger om dig. Hej. Här var det inne. Command blocks var det här. Men det går inte att klicka på det. Ja, just det. Här ska vi... Nej. Jag går in i game mode 2 nu. Nej, jag tänkte... Det var massa sand där. Annars kan vi placera... knapp på den. Ja, det... Ja. Ja, jag gör det. Prova. Då teleporteras vi till nästa. Okej. Okay. Skulle vi ha sprängt svampen, eller? Jag vet inte. Jag... Ska jag gå till dig igen, eller? Jag ska titta. Men det är ingen... Jo, det är ingen TNT där, va? Jo, eller? Det var en TNT här. Vart då? Vi måste spränga skiten. Nej, inte creative. Vad är det? Noll. Så. Här. Där inne! Ah, då spränger vi den, då. Ja. Men du hittade rätt command-block. Exakt, jag hittade command-blocken som styrde den där. Jag tror inte... det var hård där. Jag tror inte vi ska gå ha sönder någonting. Tror jag inte. Men svampen du hade sönder nu då? Det var ett hål där redan. Ah, men jag då bara... ska vi vara i det andra game-modet ju, men nu men är vi där. Men då kan man väl inte placera knappar, va? Nej, det kanske man inte kan. Här var en DD. Du är OP! Men var det så enkelt? Vad är det här för dålig karta? Vänta, jag har ju litra vingar. Jaha. De hade jag inventoryt.
Nej, du fick den hoppa på den här. Jaha. Vad bra. Så. Har du också den nu? Ja, nu har jag det. Har jag så jag ska glida under någonstans. Ah, i sådana ett hål. Ja, måste det vara. Hmm. Det lär man inte kunna göra under vattnet. Nej. Nej, precis. Jo, man kan. Om man går in i... Där ser jag till egentligen. Vad fan är det här? Det är inte kossan är det vatten, där. Eller? Nej, på landet till höger om kossan. Den står ju mitt på... mitt på alltså, marken. Det här var ju inte genomtänkt. Vad skulle vi ha elitran till? Vad ska vi ha kartan till? Det här var väl sista. Sista. Jag tyckte det stod då. Getting wood. Nej, var det här fel? Nej, här ska vi in. Ja, vi ska flyga. Fast... Ja! Vi får täppa igen lite här, tror jag. Det är en pressure plate här. Woho! Nej, nu kommer jag tillbaka igen. Vad stod det i chatten? Det stod bara för dig. Ja, men det stod när vi hoppade in här. Jag tänkte om det stod att det var sista banan eller någonting. You'll need it to finish the lever, står det bara. Hmm. Nej, det här var inte alls samma. Jag försöker nå det där jävla... Hur fan åkte du dit under? Jag bara spammar mellanslag. Sen får man hoppa... Men alltså, jag glider ju inte under den här jäveln. Hoppa och spamma mellanslag och tryck framåt. Ja, det jag gjorde, men jag kommer inte in under. Alltså, jag kommer ner så att jag... Ja, där. Okay. Nu. Hej. Hej. Jag gjorde inte som jag skulle. Det gjorde du inte, nej. Jag tog bort en block så det rann vatten på den här jäveln. Aha. På pressureplaten? Ja, tydligen. Funkade? Nej, det var... Nej. Nej, det här är det command blocks. Här ser det... Ser det ut, så då borde den, borde den vara inne i huset sen typ huset, komma ner någonstans. Typ här är den! Titta, här är den. Nej, det var ingen sån. Nej, det vore coolt. Jaha! Oh! Nej, jag försökte flyga där, men... Getting bird! Ja, det var gången. Wow! Vi är under vattnet och måste simma uppåt. Vad pressure plate och fjädrar i kistan. Jag får ingen luft! Va? Det är glas här! Men då kommer vi ju... Vi kommer att förgås! Så. Här finns det luft! Ah! Ah! Åh, jag vill också ha luft. Och sen ska vi typ in i det här templet, va? Kolla där så kollar jag här. Det ser ett hål i marken här. Vad är det här? Här är det... Ah! Hur ska jag hitta den? Ja! Ah! Men jag vet inte hur jag ska... Hur jag ska... Tända. Det sitter en skylt här. Hur... Är det TNT där nere? Ja. Men en skylt i vägen så jag får inte sätta en knapp eller pressure plate som låg där. Då måste jag ju ta bort den där. Jag tar bort skylten. Man har ju testat det stod ju. Jag vet inte hur han hade tänkt här, men det går ju inte att sätta någonting här så länge skylten sitter där. Nej. Nej, vänta nu. Så. Ah! Oho! Är det här? Oh! Ska vi... Alltså, vad är det här för skit? Vad står det här? Vi måste ju allting själva. Ready for the hardest boss map. Boss map. Där. Oj. Nej! Oh, nej, vi är osynliga. Nausea. Nej, men inte nausea och blindness. Åh, äckligt! Ja, det här var inte värt. Nu måste vi hitta i mörkret. Det var jättekul karta man ska hitta i mörkret här. Jag går längs väggen här. Ja. Och fy fan, nu börjar snurra i huvudet på mig. Ja, det var inte roligt det här. Klöka jag här snart. Ja. Kan vi inte ta mjölk eller någonting? Det här är konstant
börjar om hela tiden. Ja, kan väl injicera i blodet? När vi, alltid när vi startar såna här kartor i multiplayer så spånar man utanför där man ska spåna. Mm. Och då såg jag den här världen. Jag vet inte var TNT är, men jag vet att det här är typ en. Det står massa så här obsidianpelare med så här ändkristaller uppe på. Precis. Så här var kul. Fy fan vad äckligt. Åh, det jävla, det snurrar huvudet på riktigt. Ja, det tror jag säkert. Jag orkar inte längre. Jag måste köra game mode. Nej, ett. Mjölk. Ja, då får du dricka hela tiden, tror jag, för jag tror du börjar om hela tiden. Åh, nu ser jag. Jag hittar kista med mjölk i här. Jaså? Då tar jag gärna lite. Är det i början någonstans? Följ ljudet! Hallå! Hallå! Här, följ, hör du mig nu? Ja. Gå bakåt, här, framåt. Hej, bakåt! Här kommer jag. Nu kommer jag till dig. Woo! Där! Kom hit. Kom hit nu. Du är precis utanför. Kom här, kom här. Jag ser dig inte. Här! Åh! Mjölk, tack gode gud. Åh, nu! Åh, vad trevligt allting blev. Jag gissar på att det är vid... Är det portalen? Kanske. Ändtarmsportalen? Nähä. Ändfarmsmoralen. Om man är här, då kommer man... Alltså, endtarmsmoralen. Ja, jo, jag har en dirtcore från förra banan. Okej. Okay. Men det var ingenting där. Då får vi kika varenda pelare, helt enkelt. Ja, för hade den varit mitt på så känns det som att man hade sett den. Ja, där är ett command-block längst bort. Är det? Fan, jag har hår i näsan. Men, ja, den pressure plate. Inte växer där. Jag går på den här. Jag tror då fick jag nausea och blindness, ja. Skitkart. Ja, då spånar man på pressure plate då. Ja. Ja, tar det där. Jag tar alla på höger sida här. Ja. Jag tror inte att det finns på de här pelarna. Tror du inte det? Vart fasen kan det då vara? It's too obvious. Ja, egentligen. Egentligen. Alltså, för jag springer runt dem här och ser ifall det är något hål. Den här var helt fyrkantig annars. Ja, förutom ett hörn. Nej, två hörn. Det blir jävla noobs. Det blir så här när man tar nya kartor. Då hinner de inte bli testade och borttagna om de är konstiga. Titta! Titta! Aha! Det här sista nu då. Ja. Ja, det var det. Det var det. The end. Do you like this map? Be sure to share it, and if you are a YouTuber, put the map download in the description. Vänta, varför tog jag ingen skada för? Ja, just det. Weird. Vad har han byggt här ute då? Det är där det står water med vatten och sen en smiley ovanför där sen. Jaha. Flyger på att titta här. Jag såg det förut. Ja. Jag vet inte. Water står det. Water! Och så är det en liten smiley där borta. Alltså, så jävla onödigt. Men kartan men ser fin ut här uppifrån i alla fall. Det är så här målat va? Med en sån här bucket plugin. Ja, det tror jag. Det ser ut så. Men kartan, alltså det ser bra ut här uppifrån. Ja, den är... Ja, det är fina rum. Ja. Så jag vet inte. Skulle kika över den lite. Gör det lite svårare att se grejer kanske. Ja, det var för lätt. Det var inte mycket find. Det var ju mer typ se. Ja, det, se det TNT. Ja, det var inte så mycket leta direkt. Nej. Det var, undrar om man failade på den där första. Trofande. Och sen börjar han om igen. Ja, ska vi spränga skiten eller? Ja, det tycker jag. Byarna är identiska för övrigt så att jag tror att han failade på den där. Nu ska vi spränga. Nu ska vi spränga skiten. Det här är ju... Nu ska du se TNT, din jävel. Ja, jag tar snön här jämte och så tar du den där. Ja. La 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 la
Då hör man säkert ungarna snart. Vad gör pappa för någonting? Ja, precis. Pappa jobbar, ska du se. Pappa jobbar, man sitter illvrålar här inne. Det här tror jag blir jättebra faktiskt. Ja. Jag är nog snart redo att spränga upp skiten. Är det så? Ja, det behövs inte så jävla mycket, för det blir ju stora hål överallt. Ja, jag ska... Bara för att man sätter typ 9 stycken på samma ställe så blir det ju liksom inte så superstörre hål. Nej. Tok. Du är riktigt toka. Ja. Skulle farmor ha sagt. Så. Jag sopar på lite här i djungeln också bara för att jag kan. Hjärtat. Jag är ju creative och så. Då kan man, sätta ut... Det är alltså ett game mode kan man säga. Ett spelläge där man kan sätta ut hur mycket block man vill av valfri kvalisort. Är det något nytt eller? Ja, det kom ju 1.12 här nyligen. Vi har ju pre-releasen. Det fick den om Mojang. Ingen annan som har den. Just det. Har du sett det här nya diamantsvärdet? Nej, diamantsvärd? Nej. Det är rätt coolt faktiskt. Det är ju astarkt mot alla mobs. De har lagt in diamant nu alltså. Ja. Aha. Ja, jag hörde dem prata om det redan 2011, men sen blev det ingenting. Nej, det var ju en funktion som de trodde inte att användaren ville ha, men det... Ja, nej, det var ju moddat mest då som körde diamantsvärd, vet jag. Ja. Ja, det får jag kika på faktiskt. Det är någonting som man kanske kan använda. Men du kommer ju lägga in multiplayer snart också. Va? Multiplayer i Minecraft? Ja, det är fan sjukt, jag vet. Ja, jag kommer ju spela det jämnt. Jag tror inte det kommer funka så bra. Nej. Jag tror det blir jättesvårt bara att... När man ska hålla på med servrar och grejer. Ja, precis. Jag tände allra längst bort här. Okej. Ja. Ja, jag ser det. Nu jävlar. Nu sprängs det. Ja, jag kör här också. Ja, det är lika bra. Åh, jäklar vad det rensar. Oh yeah, nu kör vi! Här gillar jag. Borta! Den är typ helt borta. Snön försvann nästan helt. Och här vart inget gräs kvar alls. Nej. I like! Hoppas ni också gillar det här. I så fall kan ni jättegärna lämna en kommentar. En tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in imorgon. Så hörs vi då! Yes! Hejdå! Hejdå!